Det här är sjukvårdspodden. Vi befinner oss i Almedalen. Om man tittar bakom oss så ser man Donnersplats en bit ner. Jag heter Björn Arvidsson. Vid min sida har jag den eminente Jonas Edström. Välkommen Jonas. Tackar så mycket för det. Och vi har också idag med oss Kristina Kennedy. Kristina, du är ju inte bara chefredaktör på Dagens Medicin. Du är ju också en stor moderator här får vi säga i Almedalen. Jag vet inte hur många olika seminarier som du modererar. 12. 12 till och med. Ja, ja, det måste vara någon form av rekord känns det som nästan. Kan du på något vis filtrera ut någonting som du tar med dig från de seminarier som du har lett idag? Mm. Jag tycker att det finns ett par liksom genomgripande teman som dyker upp här. Det är inte bara sånt som vi gör på Dagens Medicins vårdtorg utan som jag ser när jag smiter ut. Och ett av de övergripande temana det är ju det här med god och nära vård. Alltså transformationen av sjukvården och hur det ska gå till att flytta de här resurserna från sjukhusen till primärvården. Stor diskussion. Det känns väl inte som det finns någon som ens påstår att de har facit och lösningarna. Men det är ju en jätteviktig fråga att diskutera. Och under alla år som jag har jobbat med sjukvårdsbevakning så har ju alla alltid i teorin älskat primärvården. Men aldrig har den väl varit så älskad som den är nu. Då får vi se om det verkligen händer något eller om det bara blir för nissa. Just det. Ja, men det är väl fantastiskt. Vi är ju alltid lite nyfikna på hur mycket det talas om den jämlika vården, den jämlika hälsan. Är det också en del av samtalen om den goda och nära vården? Ja, det tycker jag att det är. Samtidigt så tror jag att det kommer att... Den jämlika vården ligger ju som ett raster på allting egentligen. Jag tycker att den kommer igen mycket i diskussionerna om ordnat införande. Alltså hur man får in ny läkemedelsbehandling eller får det hela vägen fram till patienterna. Där ser man ju väldigt tydligt att det lyckas inte sjukvården klara av riktigt ännu. Och jag spår inför nästa år att kunskapsstyrningen kommer bli det hetaste ämnet i Almedalen 2018. Vi kommer inte prata lika mycket om jämlik vård nästa år, tror jag. Jo, det tror jag. Mm. Jag tror man behöver prata om det väldigt länge. Men jag tror att just den här kunskapsstyrningsdelen, alltså hur ska det gå till? För det är ju en sak att du tar fram nya riktlinjer, du tar fram en massa program och fina råd om hur det ska gå till. Men om folk inte läser dem, vad har du egentligen åstadkommit? Absolut. Ja, idag är det ju tisdag och vi börjar närma oss dagens slut. Imorgon är onsdag och du ska förstås moderera väldigt mycket antar jag som vanligt. Jajamän. Vad är det du ser fram emot mest här nu framöver? Imorgon så ser jag fram emot bland annat ett ledarskapsseminarium som vi gör och som handlar om hur man kan använda digitalisering i ledarskapet som verktyg för att komma vidare med styrningsfrågor och chefsfrågor i sjukvården. Det tycker jag är jättespännande. Och sen också lite sugen på ett seminarium som handlar om fetmaoperationer. En ganska bortglömd grupp, de här svenskar som har alltså etablerad fetma med ett väldigt högt BMI där det inte finns något annat som hjälper än en viss sorts operationer och som ändå sjunker trots att det finns massor av sådana här patienter. Oförklarligt. Spännande. Underbart. Och vi ser fram emot att på torsdag summera vårddebatten faktiskt. Över 500 vårdseminarier tror vi att det kommer bli i år. Och torsdag klockan 13 i Hälsodalen så kommer vi att samla så många som möjligt som vi tror har varit hos dig, Kristina. Mm. Och vi tror ju också att publiken är Almedalens sämst använda resurs. Så vi hoppas väldigt mycket på att ni kommer och att ni tar chansen att berätta vad ni har sett för någonting. Så att kom till Hälsodalen klockan 13 på torsdag. Tack. Välkommen. Tack.